Här så ska jag ta hjälp av programmet GeoGebra för att visa det här. då. Jag antar att jag har ritat kurvan y är lika med sinus x. Och Här har jag då ritat kurvan y är lika med sinus x. Det ser jag här. Och Hur får jag då kurvan sinus x plus 5? Då ska vi se. Då ska jag ändra den här så att det står en femma här. och Det gör jag genom att Flytta på den här glidaren som det kallas. Så att den ökar. Ser ni vad som händer när det står plus ett här? Kurvan förskjuts ett steg uppåt. Alla punkter från den här sinuskurvan som jag har här blir ett steg högre upp. Sådär. Och så sen som jag ändrar till plus två så åker den upp ytterligare ett steg. Plus 3 så åker den upp ett steg. Plus fyra åker den upp ett steg. och Plus 5 så ser jag att det är en sinuskurva som har jämviktsläget här när y är lika med 5. Den alltså cirkulerar kring den linjen. då. Så hur får jag kurvan? Jo, jag flyttar hela kurvan fem steg uppåt. Jag förskjuter den alltså fem steg uppåt.